Jäkla vetenskap. Ja, han kan pöjsen. Inte finta, han är bland de bättre i världen. Kunskap är makt. Det är styrkeprogram eller styrkepass på schema. Precis var ute och sprungit en timme. Det är ganska standard att jag brukar försöka få upp en timme innan och röra på kroppen lite så man kommer igång efter en vilodag. Jag ska börja med lite spänst, får ni hänga med lite hur jag gör på mitt styrkeprogram. Men jag tror det är många som kommer bli förvånade. Många som tror att jag går in på gymmet och bara bänkar max hela tiden. Men sanningen är något helt annat. Så att vi kör på, så jag bara hänger på. Men vi börjar med lite spänst. Och det är mer bara för kontroll på ett ben, balans fram och tillbaks. Så mitt fokus här är egentligen bara rätt igenom kontroll. Stabilitet ända upp från fötterna ner upp till höften och allt från tyngdöverföring till bort någonstans på foten du lägger pressen då. Ja, jag har faktiskt gått. Ska du gymma? Ja, du tycker det behövs det, va? Nej, man måste ju hit och titta på det. Det var jag som startade det här en gång i tiden. Ja, okej. Ja, du ser. Cool. Nu får ni ta hand om det här. Så jag ska in och titta att de gör någonting. Ja, grabbar. exakt. Så vi inte bara sitter och äter bullar. Vad ger det dig som skidåkare att göra det här? Ja, men först och främst så ger det ju kontroll. Skidåkningen har ju gått och blivit extremt mycket kontroll i den nya moderna skidåkningen och ha koll på kroppen i höga hastigheter och ofta i hårda underlag också. Det ger mig en styrka från hela vägen från fötterna upp till magen och upp till coren då, så att det blir som en liten benövning då och det blir verkligen maxstyrka och spänst då. Man gör fyra upp på varje ben och sen står man och blåsar, känns stabilt. Dålig kondition kanske? Dålig kondition, ja. Nu ska det gå i vintern om man inte ens orkar jobba i 20 sekunder. Nu. Alla Sveriges skidåkare på här, så är det ändå tomt i gymmet. Oroväckande. Lite. Sveriges framtid alltså. Nej, men det här är på MVC då, på universitetet. För de som pluggar och håller till här. Det är ju inte jag, men jag får vara på det här gymmet ändå. Så nej, det är ändå bra. Nej, men det som är mest skönt här är väl att det är mest idrottare här och då är det 0 sjukdomar eller någonting. Så att det är riktigt nice. Nej, men nu på gymmet börjar ungefär som jag alltid gör. Jag lägger ganska mycket fokus i rörlighet och jag vet att jag är stor och har mycket muskler och då måste jag lägga mycket fokus på att hålla rörligheten överallt egentligen. Allt från skulderblad, armar, axlar, höft, knän. Annars så vet jag konsekvensen av att om jag inte gör så blir jag också ofta skadad eller får känningar och då får man dra ner på träning och då tappar man kvalitet också. Så att, för mig så funkar det väldigt bra att hålla fokus och lägga ändå 10 minuter varje gympass på att göra lite rörlighet. Och det här är väl ändå en man har nästan gjort från gymnasiet i Mora då. Lite olympisk rörlighet i början. Det är bra. Får vi se dig maxa i bänkpress idag då? Tyvärr inte. Sist jag maxade bänkpressen var 5 år sedan. Jag tror inte det är så många skidåkare som maxar bänk. Och varför gör inte du det? Ja, men jag har inget fokus att bygga större tuttar utan mitt fokus är att åka så fort som möjligt på skidorna. Och mer ett fokus på att hitta lägsta nivå och allting och bygga lägsta nivån högre. Sen är det klart att när man har byggt upp lägsta nivån till men det är allt annat där, då är det klart att då är det dags att höja allting. Men
Jag vet inte riktigt. Känns som att när man har hittat högsta nivån eller lägsta nivån i allting, då tror jag att man är ganska bra. Mina jävla fotleder, det är lite värre. Jävlar vad det knakar. Fråga mig inte varför. Är det någon som vet det så skriv varför. Ja, det där låter inte bra. Hur har din styrketräning varierat från 13-14 års ålder upp till nu? Ja, från när man var 13-14 så var det för mig i alla fall 0 gym. Det var mer det man gjorde på träningarna med klubben då. Men då var det mer, man avslutade passet med 10 minuter bål. Eller ja, funktionell styrka med armhävningar och dips och sån styrka då. Men sen fick jag också väldigt mycket styrka av att jag höll på mycket hemma och hjälpte till och jobbade en del, så att det är mycket styrka jag byggt upp därifrån från jag var väldigt ung då. Men det var väl sen egentligen när jag kom in i gymnasiet som det började bli lite mer styrka då. Då var det i alla fall något pass i veckan och man fick testa runt lite där. Vi hade lite olika styrketränare och en period så gjorde vi väldigt mycket med skivstång och väldigt mycket ben. Det kom jag fram till att just för mig så passade inte det jättebra, för att jag har varit väldigt, väldigt sliten i benen och det kostade väldigt mycket kvalitet. Sen ute på enligt mig de viktiga passen där det för mig är viktigt att hålla bra standard och säga att man förstör några pass för att man är sliten. Man förstör några intervallpass för att man är sliten i ben, och det, enligt mig så förstör det mer. Jag tror att i just längdskidåkning så spelar det ganska stor roll med hjärta och lunga. Men det är vad jag tror. Det finns nog många olika filosofier och det finns nog många vägar till dem också. Men ja, det är en svår grej. Du har din pinne du. Jag har min pinne. Det är det jag jobbar med. Den får räcka. Den har ju tagit mig ganska långt hittills. Jag brukar köra 4 repetitioner och 3-4 set på chins ungefär. Ungefär samma på bänk sen då. Blir lite mindre och mindre bänk ju närmare vinter man kommer. Men chins tycker jag är bra. Många kör med vikt, men jag kör istället lite mer kontrollerade, för att jag kör med knäna i 90 grader. Lite mer kontrollerade, lite mer power up då. Istället för att, jag tycker att det funkar väldigt bra för mig i alla fall, så att jag har fortsatt med det. Jag körde vikten då mycket förut då, men tycker mer att det var att man tog i och det tog lite väl mycket kvalitet, så det här tycker jag funkar bättre för mig. Lite mer power. Det viktigaste med styrkan är ändå att man får vila lite emellan. Scrolla i telefonen. Det är typ det. Sätta sig ner, scrolla 3 minuter, så går man och gör ett set till då. Är det verkligen så? Det är klart att man kan, men när man ska köra maxstyrka och power då gäller det faktiskt att vila ut musklerna och inte bara. Jag blir gärna så att när jag kör styrka, jag tycker att jag känner mig så jävligt oproduktiv. Jag tar i 30 sekunder, sen sitter jag med ner i 3 minuter. Sen tar jag i 30 sekunder till. Men det är ju så man ska göra. Jag vill ju gärna köra en övning på armarna. Du kan gärna köra typ enbensknäböj eller någonting emellan då i vilan. Men man ska väl inte göra så, har jag lärt mig. Ska man inte det? Nej, det ska man inte. Fråga mig inte varför. Man ska väl ladda upp några nivåer och någonting i kroppen.
Det är nu det händer. Det är nu det händer, ja. 70 kilo power alltså. Klarar evenemangen 70 i bänk. Kommentera nedan. Vad tror ni jag maxar då? Om jag skulle göra en fräsch dag. Tänk att jag har på tok för långa armar för att den ska vara närheten och bra på det här. Vi testade i Torsby. Sträcka oss. Gå inte. Sträcka er. Ja, men så här, jag och Emil är nog lika långa. Men jag nådde ju typ 5 cm längre än vad han gjorde. Mm. Ja, du lär ju bänka din vikt eller? Men det är nog fan precis det. Nej, det gör jag. Vi är inte vikten i alla fall. Det är värre med sommaren. Gick bra det där. Är det din tur nu då? Nej. Du repar på 60? Ja. Och du väger 80. Och då är det nästan samma procentuellt. Jag är typ starkare än dig. Faktiskt. Ja, det är fan sjukt. Jag vet inte om det syns. Nej, det är du inte. Inte? Hur många gör det? Sitter på en 5 till så det blir... 20. Jag drar 10 med benen. Om du gör dem riktigt strikta. Ja. Det är fan bildbevis på det. Vi vill ha på film. Vi kör. Ja. Let's go. Här gick det. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. En till har du. Oj, vad ska jag zooma in på minen där? Enkelt. Ja, det är bedrövligt. Du ska vara bättre med på styrka då. Oroväckande. Ingen skidåkare här. Den som är här är sämre än mig. Jag tror jag har som rekord på att göra chins, men det var ju för sig på gymnasiet då. Men det är någonstans på 20 också. Typ prick 20. Kosttillskott kring och runt gym. Gör du något annorlunda där? Nej, jag gör ingenting utan det bara fylla på med vanlig energi. Det finns vissa som kör kreatin, men ingenting jag har testat. Utan kör rent av kvar. Bygger upp efteråt med protein. Vad håller på att hända? Nej, jag ska köra lite brukar göra typ en liten cirkelstyrka med lite grejer som jag är svag på för att bygga upp det. Lite höft, lite typ rumpa. Och sen har jag ju problem med mina axlar lite grann, att jag är lite svag och lite nedre delen av core. Inte så mycket krångligare än så. Sen har vi avslutat bara med ett core-block på 10 minuter. Så är det nog ganska klart sen. Vi har bara 29 minuter på minneskort ikväll. 29 minuter. Filmar i hög kvalitet. Ja. Högsta. Alltid.
Nu är det lite fler övningar som ska läggas till nu i styrkeprogrammet. Men lite mer rappare inför säsongen då, men det kommer lite senare. Håller de hemliga. Vad är det roliga med styrka då? Är det att känna progress? Ja, men det är just det där att känna att man blir så pass mycket stabilare ute när man kommer ut på skidorna och ut på rullskidorna, och man känner att man får verkligen mer utväxling. Man blir lite snabbare på impulserna, man blir kvickare, man står bättre på skidorna, och det är väl det som är kul när man känner att det ger någonting. Om du hade tränat en 16-åring, vad hade du sagt till den inom styrkebiten? Jag tror det är svårt att jämföra med mig, för att jag byggde upp min styrka på ett helt annat sätt när jag var yngre. Men jag tror att styrkan är väldigt viktig, att man har en grundstyrka. Lite som det har blivit nu för tiden, att ungdomar, när de inte är på sport, så då ligger de ofta spelar tv-spel eller ligger i soffan liksom. Och då tror jag att det blir ännu viktigare. Och det är därför inte riktigt går att jämföra med mig, för att jag fick min styrka på ett annat sätt. Men för dem så tror jag att, för att bli en bra idrottare så tror jag det behöver vara grundstark, och vara grundstark i en tidig ålder. Det är i alla fall min filosofi, att man kan inte ta all styrka sen, utan det är viktigt att man så man får träna med den när man är ung, för det är då man bygger upp kapaciteten för den styrkan man får. Vad och hur många gånger i veckan? Ja, men 1 till 2 gånger i veckan. Det är ungefär så. Det är minst 1 gång och upp till 2 gånger. Så är det klart att det ska passa med allt runt omkring, men mycket bål, jag tror man ska passa sig för att skippa den här tråkiga biten liksom. Det är bara 10 minuter bål på kvällen liksom, eller efter ett pass. Jag tror att det är viktigare än vad man tror. En, 2, 1, kör. Som det ska kännas. Det ska göra lite ont då. Ja, ett enkelt men ändå ganska effektivt pass. Får med mycket. Får gärna, i princip alla muskler som jag åker skidor på. Så att det är väl lite så här som jag jobbar på min styrka. Maxa inte överdrivet mycket, utan se till så att allting är i schack och kroppen är redo för nästa pass. Det är lite mer så. And that's it. That's it. Hoppas ni tyckte det var kul att se. Och skriv fråga någonting om ni undrar någonting, så ska jag försöka svara i kommentarerna. Jag vill visa ganska mycket av det jag gör i gymmet i alla fall. Så att, hoppas ni gillar det.